Nästa gång vaknar du upp med ett avhugget hästhuvud i sängen. Det sista var menat som ett skämt, men Zeta hade svårt att se det humoristiska i saken. Trots att bilden av den döda kvinnan borde etsats kvar på näthinnan, kunde hon inte återkalla den längre, som om hjärnan snabbt suddat ut bildfragmenten. På samma sätt som hon under alla år effektivt blockerat alla eventuella minnesbilder av sitt eget bortadopterade barn. Och när hon tog tillbaka mobilen funderade hon kort på att titta igen för att försäkra sig om att det verkligen var en död kvinna med magen uppsnittad i sms-et. Men självbevarelsedriften kickade in och sa åt henne att aldrig öppna bilden igen. Annat än för att visa Kajsa. Du behöver ett rejält glas vodka. Champagne? Ingen vodka? Zeta skakade på huvudet. Sergej log. Du har inte förändrats ett dugg. Men sånt strunt som champagne, det har jag inte. Här i Spanien dricker vi grottlagrad kava. Sergej ropade in mot köket. Vår bästa kava till gästen. Så det finns inget du kan göra för att få min vän fri? Njet. Tonårsåren i Övik hade lärt henne en sak. Och det var att aldrig lita på någon. Inte ens Carl, som hon hade jobbat tätt ihop med i över 30 år, hade hon kunnat lita på. I slutändan hade han svikit henne. Kajsa däremot hade haft alla möjligheter att svika henne.